Nu blir det sådär jobbigt igen, för det här är verkligen å ena sidan och andra sidan där hjärtat och magen känner en sak och huvudet känner en annan. Ni vet de här kravallerna i Charlottesville med de här idioterna från vit makt och KKK och neonazisterna som, som bara där det slutade i att en kvinna som heter Heather Heyer blev eh, ihjälkörd. Det är så här, det finns en sajt på nätet som heter Daily Stormer som är en, en äkta neonazi-sajt. Det är en fruktansvärd hatsajt. Och en av de sakerna de gjorde i kölvattnet av eh, händelsen i Charlottesville, det var att de la ut en post om Heather Heyer där de definierade henne som en eh, fat, childless 32 year old slut. Och det var ju liksom eh, utifrån vilken standard som helst så var det här så långt över gränsen och det har ingenting med yttrandefrihet att göra i mina ögon. Det är liksom, som skit ska bara bort. Och ungefär så tänkte eh, alla teknikföretagen också. Så so crowdfunding-sajterna som GoFundMe, Kickstarter, Indiegogo de dödade liksom alla kampanjer som hade att göra med stöd för, för den här misstänkte eh, förövaren, han som körde bilen. De, de stoppade allting som hade med Daily Stormer att göra. Eh, Facebook raderade poster som länkade till Daily Stormer eh, till, till och med Reddit, eh, sajten som normalt sett har den, den högsta ribban när det gäller yttrandefrihet, gick in och, och raderade eh, poster. Man kan säga att allting som hade med innehållsneutralitet att göra eller content neutrality som man pratar om i USA. Eh, de, de gick in och raderade och blockerade och försökte stoppa allting som hade med spridningen av daily stormer att göra och stöd till daily stormer att göra. Men sen händer en sak till och det är en, så här kort bakgrund. Det finns en, en funktion på internet, en tjänst som heter Domain Name Service. Och, eh, den, man, kan, man kan beskriva det som växeltelefonisten ungefär. Alltså eh, när ni skriver in Jardenberg.se och hamnar på min sajt, eller ni skriver in aftonbladet.se och landar på deras sajt, så ser DNS till att det sker en översättning ifrån det här begripliga, läsbara, människoläsbara Eh, namnet till en IP-adress, alltså en teknisk adress som pekar till en server någonstans. Och det betyder bland annat då att, att när ni skriver jordenberg.se och landar på en server idag så kan jag flytta den servern rent tekniskt till en annan plats, än till en annan adress. Det kan vara flera servrar bakom som delar på lasten och sånt. Men det enda ni behöver känna till, eller det enda Google behöver känna till är att de ska länka till jordenberg.se och så ser växeltelefonisten till att den där kopplingen sker. När Daily Stormer publicerade den här posten och, och internet på goda grunder gick i taket så deras, Daily Stormers DNS tillhandahållare, alltså deras växeltelefonist, de som skötte växeltelefonin till de GoDaddy, de eh, sa ni har 24 timmar på er att lämna vår tjänst för vi vill inte befatta er mer. Vilket betyder att efter 24 timmar när du skriver in Daily Stormer för att hamna på deras sajt så hamnar du ingenstans istället. Det är som att växeltelefonisten skulle vägra koppla fram dig. Så då flyttade Daily Stormer ifrån GoDaddy och la sig hos Google istället som också tillhandahåller en sån här DNS-tjänst, Domain name service. Och Google tittade i sitt användaravtal och sa det här är inte en tjänst som vi vill stötta. Så de slängde också ut dem. Så just nu så, så har Daily Stormer liksom ingen växeltelefonist, ingen vill ta hand om deras växeltjänst och då fick de flytta in på the dark web som det kallas istället så att eh, nevermind, de blev utslängda ifrån vi kan väl kalla det för växeltelefonist community Ingen ville leverera den tjänsten till dem. Det finns någon sajt som står emot det här Cloudflare till exempel som är en, en annan sorts grundläggande tjänst på nätet som handlar om att, att försvara attacker, de vet överbelastningsattacker och sånt. De tittar i sitt användaravtal och säger att ja, men vi är innehållsneutrala så att vi kan inte plocka bort de här. Och just nu är det ett massivt tryck på Cloudflare. Det är liksom verkligen så här alla, alla idiotförklarar dem för att de inte tar det här steget som alla andra har tagit och sånt. Och Nu är jag liksom så här, ja jag kan förstå att vi är upprörda och det ska vi vara. Men var går gränsen? Det är lite grann som när vi diskuterade eh, YouTubes redirect på vissa sökningar så här. Var går gränsen för hur långt teknikföretagen ska vara? Både eh, åklagare, jury och domare och var någonstans behöver vi låta det traditionella rättsväsendet gå in? Å andra sidan, de är kommersiella privata ägda företag. De får ju naturligtvis lov att välja att inte ha vissa kunder och, så. och här är jag verkligen så här, å ena sidan och andra sidan. För att nästa gång är det kanske någonting som vi gillar som Google eller Facebook bestämmer sig för att plocka bort. Vi har ju haft sådana situationer också. N när Facebook helt vansinnigt tyckte vi vägrade att publicera amningsbilder för att i vissa kulturer så ansågs det är stötande. Alltså, det här är jobbet och jag vill bara att du ska liksom så här, när du får en magkänsla det, det här är hemskt eller det här är bra eller så, flytta upp tanken i huvudet också, dra konsekvensen till andra eller tredje ordningens konsekvenser och förstå att det inte alltid är så jävla enkelt att fatta de här besluten. Och då måste vi också tänka efter lite grann innan vi trycker på för hårt. That said, jag hoppas Daily Stormer försvinner, att de brinner i helvetet och att de aldrig kommer att återuppstå på internet.